God morgon god morgon allihopa och välkomna till mitt kök. Äntligen är våren här, och när våren är här, då får man baka med rabarber. Och det är exakt är Vi ska göra Vi ska göra världens godaste och enklaste rabarberpaj. Så det vi ska börja med är själva smuldegen. Smuldegen består av vetemjöl, socker så går jag in med lite bakpulver för att få en lite puffig, vaniljsocker, smör och sen så kommer jag att gå i med dinkelflingor. Och är det så att man vill baka, byta ut vetemjöl helt mot dinkelmjöl till exempel så går det ungefär att byta ut exakt samma mängd. Men man kanske ska tänka på att dinkel har en tendens att suga åt sig lite mer vätska så att man kanske kan gå i med lite mindre. Smulpaj för mig, det är ju så här våren och sen att sommaren kommer. Det är så enkelt liksom, det är bara Använda sig av härliga bär eller rabarber och sen göra en enkel smuldeg. Så här och kanske smaksätta det med någonting om man vill och någonting sen smula över, in i ugnen och äta med god vaniljglass eller vad Sådär, Det är bara att nypa ihop med fingrarna och gå runt, så, så att man får ja, smulor. Sen så är det klart. så kommer Vi nu börja med själva rabarberna, Fylla dem i pajformen toppa och in i ugnen. Ja älskar verkligen rabarber. Jag tycker Det är en fantastisk råvara att jobba med. Just att Man kan göra så himla mycket saker med det, bland annat som nu rabarberpajen. Eller du kan göra en fantastisk god kräm, gå i med lite kardemumma eller bara liksom lite vaniljkokta rabarber med lite kanske smuldeg och vaniljglass eller rabarbersaft. Och den delen Man använder det är egentligen... Man tar bort själva toppen och sen botten. och Sen så är det liksom upp till var och en. Jag gillar inte att skala mina rabarber. Är den så här fin och rosa i så behåller jag den. Annars tar jag en potatisskalare och skalar av. Nu är mina rabarber hackade. Jag kommer gå i med strösocker och sen lite farinsocker. För att jag tycker farinsocker ger en sån här- härlig, god karamellsmak och det blir en helt annan sötma i pajen. Sen så kommer jag att gå i med lite majsena just för att binda upp vätskan vaniljsocker och sen så kommer jag att gå i med kanel. För att Jag tycker att kanel, rabarber och sen citron som vi ska i med har en fantastisk smakkombination, och det blir så härligt och somrigt. Så egentligen det är bara... Blanda runt det. Så här, Kladda i händerna när man inte behöver. Så När man har sett att alla rabarber har fått ett litet lager av den här goda blandningen, så är det klart. Och Sen så går vi i med lite citron. Och Här har vi valt ekologiska citroner. Och är det så oftast att man köper citron i butik, så är de kanske vaxbehandlade. Så tvättar det med varmt vatten och sen torkar det för att få bort ytan. Och Då blir det mycket lättare att raspa. Också. Så nu är rabarberna klara. Och jag kommer bara ta en vanlig pajform, som jag smörjt med smör. Och så lägger vi i här i. ser helt fantastiskt ut. Här. Och så bara sprider ut dem, så att man får ett jämnt lager. Och Sen så tar vi den här härliga dinkelsmuldegen och bara strör över. Och här tycker jag Det är lite fint om att det inte blir ett jämnt lager. av just smuldeg. Man vill ju se rabarberna poppa upp. lite. Det här är verkligen den perfekta pajen när man väntar gäster. Det tar en timme från start tills den är färdig i ugnen. Så vi skjutsar in den nu i ugnen på ungefär 220 grader i cirka 25-30 minuter. Och Sen ska du servera den ljummen och god. Nu är min ljuvliga rabarberpaj färdig. Det doftar så här knäckigt in i köket just från farinsockret och den här smuldegen med dinkelflingorna som blir lite så här knaprig. Alltså, det här kommer bli grymt gott. Receptet hittar ni på mittkök.se. I är Paolo tillbaka och lagar en grym italiensk sallad. Och Mig ser ni igen nästa onsdag. Ha det bra nu. Hej då!